Starten i lopp 7 går om 5 minuter. Ett. Två. Kör! Utifrån kommer 6 Ted Tongs. Längre ut även nummer 7 Timotejs Klave. 6 Ted Tongs till täten bakom 2 Defi Norrgård. I andra spår 7 Timotejs Klave, 3 på innan 1 Outstanding Tuma. Fram via tredje spår 4 Star och Crazy Janey. Följd i andra spår av nummer 3 Hispia Devandel. 9 Sonny Be Good. På väg upp för att passera 500 meter kommer till halvvarvet. Kilometertiden är 16,7. På väg att backa sig sist nummer 11 My Honky Tonkman. Men det är framme i täten nummer 6 Ted Tonks. Nu med 4 Star och Crazy Janey på utsidan. Vi har 2 Defi Norrgård i rygg på ledaren. 3 på innan nummer 1 Outstanding Tuma. 2 i andra spår. 7 Timotejs Klave. 3 ytter för 3 Hispia Devandel. Upp för att passera 1000 meter. 6 Ted Tonks där framme i täten anför. Kommer upp till varvet på 1.16,7. På gång ifrån kön nummer 12 Vits Pepper Time. 12 Vits Pepper Time är på gång. Längre ner i fältet finns även 11 My Honky Tonkman, 10 Dandelion. Väl samlade här ut på den sista bort till långsidan ut i tredje spår även nummer 7 Timotejs Klave. Det är 6 Ted Tonks som leder strax med 12 Vits Pepper Time på utsidan. Bakom de här 4 Star och Crazy Janey, följt av 7 Timotejs Klave. Dryga 500 meter kvar, 6 Ted Tonks under press av 12 It's Pepper Time. 12 It's Pepper Time har greppet just nu. Vi har 7 Timotejs Klave. Det bakom då galopperar 7 Timotejs Klave. Fram det bakom 11 My Honky Tonkman. Galopp för 8 Juju Shan Racing. Kommer det här i utgången ut av sista svängen. Där fram i täten nummer 12 It's Pepper Time. 12 It's Pepper Time. Ensam på banan här sista 100 meter in mot mål. Jorma Konki och ny seger för 12 It's Pepper Time. Där seger nummer 12, It's Pepper Time, körd av Jorma Kontio, tränad av Katja Melko, ägd av Pepper AB i Strängnäs, uppfödd av Tina Dahle Brauti i Norge. Segerin är en 15,3. Tvåa var nummer 11, My Honky Tonkman, och trea nummer 6, Ted Tonks. Jorma Kontio segrar tillsammans med Katja Melko tränade It's Pepper Time här i det sjunde loppet för kvällen. Ja, Jorma, ni kunde kosta på er att finåka lite här över upploppet. Ja, jättefin häst och tyckte Katja stallaren bara. Eller jag var på bättre hästar och här och jättefin häst.
Känslan är ju att det måste ha gått rejält fort också sista dryga 1000 meterna för er. För det har varit en repa i spåren och ganska så bra tempo. Ja, inte så att han bara åka med och han just då tyckte det mycket lätt. Och andra varvet också, han tyckte mycket kvar och hästen och jättefin häst. Nu ska man inte stirra sig blind på segertider och så vidare, men jag tänker ändå vinner debuten med 15-8 och rekordsänker till 15-3 här idag. Dessutom också, det är en rejäl treåring. Vad tycker du att det finns i den här hästen? Vad känns det som? Jag vet inte, ägaren tyckte det var lugnt och i året och inte anmält och kriterium eller stora loppen. Bara vänta hästen och länge och bra och inte tävla mycket treåringar. Avslutningsvis, Jorma, du ska ju ut i finalen av Hästägarkuppen här, kvällens avslutande lopp. Det vart spår 3 på tillägg för bästa nästa. Vad har du för tanke där inför finalen? Ja, tyckte bra och nu första gången och voltstart och hoppas det bra lopp på andra starten och idag och hästen och en bra starthäst och annars så inget fel av hästen. Lycka till och stort grattis den här säcken. Ja, tack. Säger vi till Jorma Kontio som alltså segrar här i det sjunde loppet med It's Pepper Time. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love. Det är Pepper AB som äger, det är Katja Melko som tränar och Jorma Kontio körde till segern. Här kommer de i segerdefilering med It's Pepper Time. In the bad old days before I met you, when I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone.